Hansa Biopharma har precis kommit med rapport för tredje kvartalet och vi har med oss bolagets vd René Aguiar-Kander för att förkovra oss i resultatet. God morgon René och välkommen till EFN. God morgon. Vill du lite kort börja med att summera höjdpunkterna i kvartalet? Precis, det viktigaste egentligen i kvartalet, och det har vi diskuterat tidigare, här faktiskt var ju naturligtvis utfallet på vår fas 3-studie, Confides i USA. Det är ju någonting som helt så att säga egentligen transformerar det här bolaget eftersom vi har visat så starka resultat och dessutom nu har möjlighet att förhoppningsvis även ta oss in på den amerikanska marknaden som är naturligtvis väldigt, väldigt signifikant. Så det är ju det allra största som har hänt under kvartalet, helt klart. Och sen så har vi naturligtvis, vi har ju vår europeiska verksamhet, kommersiella verksamhet. Och där får vi ändå säga att vi är lite besvikna på hur vi har sett det här kvartalet från ett utfall vad gäller revenues, men det är också dels är det som jag sa under Q2. Det här är ju ett sommarkvartal. Och jag tror att de flesta personerna i Europa som har försökt få sjukhustider under sommaren vet att det kan vara ganska så svårt. Så jag förväntade mig faktiskt att det skulle vara ett svagare kvartal. Men det som vi också egentligen lyfte under Q2 var ju också det här med att Tyskland hade ändrat sina, eller så att säga har pausat egentligen det programmet som låg till grund för high sensitized patienter eller högsensiterade patienter. Så att, och det har vi nu så att säga fått lite bättre insikt i. Men det kommer nog pågå i några kvartal innan den situationen så att säga adresserad, eftersom den kräver lite ytterligare arbete inom Tyskland för att få på plats lite nya guidelines. Så det är ju naturligtvis någonting som vi inte kan göra så mycket åt. Det är en extern faktor som vi helt enkelt bara måste leva med. Och sen har vi fortfarande lite så att säga utmaningar med lite regionala reimbursement som tyvärr tar otroligt lång tid i Europa att få på plats, tyvärr. Men där har vi också så att säga, med den här bakgrunden så har vi kunnat spendera lite tid på att titta på den europeiska verksamheten. För att första sakerna som jag ville göra när jag kom in var ju då egentligen att ta tag i själva organisationen, göra omstrukturering av skuldsituationen. Vi har ju tagit in nästan $100 miljoner i kapital. Vi är välfinansierade idag. Och vi har även tagit in så att säga, väldigt så att säga, hög kompetens i ledningsgruppen och på vissa så att säga, funktioner som var nödvändiga. Så med det nu liksom, så att säga, bakom oss när vi har så att säga, satt bolaget i en position där vi faktiskt kan utföra de sakerna som krävs för att få framförallt till exempel då godkända i USA. Så kan vi nu fokusera lite mer på just den europeiska verksamheten. Och där har vi så att säga identifierat de senaste månaderna vissa saker som vi tror vi skulle kunna, eller vi behöver förändra, investera i, lägga till lite saker som inte kanske har funnits tidigare. Så där tror jag väl ändå att det här är ju så att säga bara det är ett kvartal och jag tror inte man ska tillskriva det för mycket så att säga vikt vad gäller så att säga, den långsiktiga värdet i bolaget. Men däremot så har vi nu så att säga ett paket med lite olika aktiviteter som vi har tänkt att implementera under de närmsta 3 månaderna. Och så att säga Europamarknaden har ju fortfarande vi tror ju väldigt mycket på så att säga potential i europeiska marknaden, så att vi inte är särskilt oroade. Men däremot är vi lite besvikna kan man väl säga på att den här sommarkvartalet inte gick bättre. Och då frågar jag på det här att det faktiskt har gått lite svagare och då vill jag veta vad är det för åtgärder ni har vidtagit baserat på det här då? Ja, vi har inte kunnat vidta så mycket ännu eftersom vi har precis fått ut den här rapporten. Men vi har ju som sagt tittat då i Europa på det här de senaste månaderna. Och det finns ett antal initiativ som vi kommer att rulla ut. Och det här har att göra med system, det har att göra med träning, utbildning, det har att göra med lite resurser. Och det har att göra med så att säga, potentiellt. Vi ska titta igenom hela strukturen i Europa och se om det finns någonting där som vi skulle kunna förbättra. Men som sagt vi har ett antal sådana här initiativ som rör sig just runt de här punkterna. Som vi då så att säga kommer att rulla ut. Så det här tror vi kommer att signifikant förbättra både vår möjlighet att liksom göra att ha lite bättre förutsägning på hur resultatet kommer att gå. Och även kommer att ge oss lite bättre transparens, lite bättre insyn i själva så att säga, i själva verksamheten. Men det viktigaste här är ju trots allt att vi har fått den här fas 3-datan som egentligen första gången
som bolaget har en stor randomiserad, kontrollerad så att säga, trial. Och den här datan kommer ju vara oerhört viktig även i Europa. Så naturligtvis så kommer vi att spendera mycket av våra tid och resurser på att också så att säga, få ut den här informationen och kunna börja de här diskussionerna med europeiska läkare som tidigare har haft ganska så limiterad klinisk information och data från studier att titta på. Ja, men precis. Och som du säger, ni läste ut den och den var väldigt viktig för er. När är ni redo att skicka in ansökan? Det har ju tidigare pratats om att det kommer ske under Q1, har jag för mig. Ja, alltså vi har som plan att skicka in det innan årets slut. Ja. Så att bolaget arbetar väldigt hårt på många olika fronter för att försöka få till stånd vi skulle kunna skicka in den innan årets slut. Men där är vi liksom on track. Så att det är fortfarande planen. Perfekt. Och det skulle innebära att vi potentiellt skulle kunna få ett godkännande i slutet av augusti om vi får priority review eller i slutet på året nästa år om FDA så att säga inte kan ta på sig en priority review utan då vill ha en standard review. Och ni genomförde ju även, som du nämnde, den här riktade emissionen. Bland annat så har ni tagit in, det här var ju efter tredje kvartalets utgång egentligen. Och samtidigt så har ni omstrukturerat lånet med NovaQuest. Men vad ska ni göra med pengarna och hur länge räcker de? De räcker väl in i 2027. Så det här täcker ju så att säga alla våra förberedelser för kommersialisering. Vi kommer också naturligtvis att läsa ut vår fas 3 på anti-GBM i det här kvartalet. Och det räcker ju även då så att säga för att gå igenom hela så att säga BLA-processen och hela den reviewn. Och skulle det vara så att vi får priority review så har vi möjlighet då också att lansera naturligtvis i USA. Så att det här så att säga, kapitalet är ju fundamentalt och väldigt viktigt för bolaget. Och som man ser på siffrorna i det här kvartalet så ser man ju också så att R&D-kostnader kommer naturligtvis att gå ner. Vi har haft ganska så många stora studier på gång. Och så att säga med omstruktureringen så får vi ju så att säga går vi emot en situation där vi kommer att kunna ha en mer kontrollerad burn rate inom så att säga R&D och SG&A. Och sen kommer vi då naturligtvis att investera i den amerikanska verksamheten. Och så att det här är också viktiga trender som vi kommer att hålla på att titta på i fortsättning också. Samtidigt så tänker jag när du säger att R&D kommer gå ner så tänker jag på Europa. Ni kommer väl söka full approval istället för conditional? Absolut, men den studien så att säga rullar ju på fortfarande. Där är ju alla så att säga patienterna är ju randomiserade och inne i den studien sen första kvartalet i år. Och den kommer vi att läsa ut i mitten på nästa år. Så den studien har vi fortfarande kvar och den rullar på. Men däremot så har vi så att säga fas 3-studien på Confides var ju en relativt stor studie, ganska kostsam i USA. Och även vår anti-GBM-studie kommer vi ju ändå att läsa ut innan årets slut. Så de kostnaderna från ett R&D-perspektiv kommer ju ändå så att säga att över tid, det går inte sådär bara med en gång, men över tid kommer de att reduceras. Tack René. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.